TRM240 och TRM250 från Tectonica, det är USB-anslutna modem som är gjorda för en lite robustare användning. Och de är till för dig som har tröttnat på den här USB-anslutna leksaksmodemet, förlåt uttrycket, men modemen som kanske fungerar ett tag i en USB-port på en laptop. Så bort med USB-modemet och ta fram den här industriella enheten från Tectonica istället. Den här enheten, den har då en USB-port på ena sidan och en antennport på andra sidan. I den här lådan så medföljer också en stycken 4G-antenn. Det här modemet finns i två olika utföranden. TRM240 som har stöd för LTE Cat 1. Sen finns även en modell som heter TRM250. För mer information om TRM240 och TRM250 så besök vår hemsida www.induo.com. Där hittar du också mer information om de här olika enheterna. Och om du hellre vill prata så slås en signal på 08-659-4300 så lovar vi att hjälpa dig vidare där. Tack och hej!